111. Wolfgang. Born to be free, MC. Jag springer bort. The born free, MC, sorry. We think this guy's from Germany, and I don't speak Germany. I try it in English. Ralf Brudhammer, White Horse, 154. BSC Wolfgang. Cycle of Power. Born Free MC. 111. 111. 111. Klassiker, 505, Rickard Johansson, han är en indiansk sportscout. Var är du? Du har vunnit grejer här. Choppeklassen, 201, Brage Fossum, från Indian, Fellows, heter klubben. Brage Fossum, 201. Vi väntar på er så vi kan komma vidare här.